Här, jag kollar lite grann på mail. Det finns ju fyra vägar på det här området. Men en av vägarna är uppdelad till två. Fast det inte verkar vara speciellt stort. Det ligger vi så till helt enkelt, kan man säga. Och varje, på varje del finns det ett grändombud. Eller ett hus då. Så det är fem grändombud. Så det är fem som har nyckeln till det här förrådet. Plus ett gemensamt område. Alla gemensamma utrymmen. Som garage och parkeringar och lekplatser och gångvägar och allt sånt här. Och sen har varje hushåll har ju sitt garage. Som man befogar över. Som man har hand om. Och sen så pratade jag innan på någon film att ja, jag har fått tillbaka min nyckel. Till sopskåpen då. Det är tre skåp då kan öppna. Och då sa jag, då kan jag prata med Sara. Ja. Så pratade med hennes man. Ja, jag har inte fått tillbaka nyckeln heller. Så, ja, jag ska lägga den på en gång. Så kollade den brevlådan nu. Ingen har glömt den i alla fall. Sen har jag hängt tillbaka nyckeln i pärmen. Då var ju nyckeln där. Jag har haft pärmen här vid bordet. Så hon har satt tillbaka den. Det var väl Sara förmodligen. Satt tillbaka den. Sen var ju på plats. Såg jag nu först på kvällen. Ja, det var ju bra. Nu är klockan ungefär. Där 7:15. Men då är den lite mindre för att gå till före. Kanske 11 jag vill visa på. Jag tog med mig frukost till kontoret innan. Men jag har liksom gjort om den rutinen. Ja, ungefär. 10 över ungefär. Lite drygt. Ja. Hej då.